bara vara tillsammans med någon, det är häftigt. Men idag kan jag nog känna att... Jag vet du skulle inte om vilja jag... gifta dig? Ja, åtminstone skulle jag känna att jag är irriterad. Jag tror att jag tog min dotters strumpbyxor på mig. Och jag blir så här galen och tänker, varför utsätter jag mig detta? För att det är så jobbigt. Jag får dra upp dem bara lite granna. För att om man gör det ordentligt så... Ja, så känner jag att nu är det lite liksom, så. Jag ber om ursäkt, men det är skönt att... Oj. Nej, nu drog jag i... Nu drog jag i trosorna. Förlåt! Det var mina slågetrosor. De är så fantastiska. De är liksom så här... De kan man nästan dra. Det var strumpbyxorna. Åh, jädra, nu drog jag dem lite för långt. Jag trycker ner det här lite grann. Så. Och så tar jag den över så känns... Jag vet inte om jag kan... Fortsätta. Kommer jag inte att fortsätta med detta? Jag tänkte fråga om du nu ska gifta dig, skulle du vilja ha vit klänning på dig? Ja, det skulle väl passa jättebra. Förlåt mig, men ja. Är det okej om jag tar av mig de här strumpbyxorna? För att det känns bara som att det är... Jag klarar inte detta. Jag vet inte. Är det långt kvar på scenen? Nej. Alltså, kan inte ni spela någonting så... Ni... Kör igång. Jag bara gör det här. Det är okej här, va? Alltså, jag klarar bara inte... Ni behöver inte titta, ni kan titta på Lotta. Bara en kvar. Nu är det lugnt.